En brevbärare. Har 5 stycken brev. Och de här 5 breven ska brevbäraren dela ut i 4 brevlådor. Visa att en av brevlådorna kommer att få minst 2 brev. Vi börjar med att sätta ut ett brev här i varje låda. Hur många brev har då brevbäraren kvar? Jo, 5 minus 1, 2, 3, 4. Det är ju ett brev. Det här brevet som är kvar, det kommer ju läggas i någon av de här lådorna. Och oavsett vilken låda som brevbäraren lägger i så kommer det bli 2 i den lådan. Där kan vi skriva så här. Om vi har bokstaven N lådor. I det här fallet är det brevlådor, men det skulle kunna vara någonting, vad som helst, som begränsar hur mycket, många olika varianter som finns av hur många lådor det finns eller av varianter av någonting. Och sen har vi en plus en föremål. Då finns minst 2 föremål i en av lådorna. Det här kallas för lådprincipen. Lådprincipen. Om vi har mer än, vi vill inte ha bara 2 i någon av de här lådorna, vi kanske vill ha 3. Hur ska vi tänka då då? Ja, då gör vi så här. Vi vill ha 3 i någon av lådorna. Vi vill vara säker på att någon av lådorna har 3. Då börjar vi med att lägga ut 2. För att se då hur många brev ska den här brevbäraren ha. För att vi ska vara säkra på att det ska bli 3. Ja, då ser vi här att om brevbäraren lägger ut 2 i varje låda, måste den ju ha antalet lådor som är 4 gånger 2 stycken i varje låda, det blir 8. Men om då brevbäraren har ett brev till, plus 1, då får vi ju 9 stycken brev. Och det sista brevet här, det läggs ju i någon av lådorna och då får ju den lådan, kanske den första, då får ju den lådan 3 brev. Så 9 stycken brev gör att en av lådorna får minst 3 brev. Om vi fortsätter här, vi säger att någon av lådorna ska ha minst 4 stycken brev. Då gör vi på samma sätt, att om vi någon av lådorna ska ha minst 4, då lägger vi ut ett mindre, 3. Då har vi 4 lådor gånger 3, det blir 12. Och så ett till då för att någon ska ha 4. Det är 13 brev som den här brevbäraren behöver ha. Då kommer ju någon av de här, kanske den där, att få 4:e brev. Det här skulle du kunna skriva så här, om det finns en lådor. Vi vill ha minst K, bokstaven K, plus ett föremål i en av minst en av lådorna. Vi vill vara säkra på det. Då måste vi ha N, alltså antalet lådor, i det här fallet är det ju 4, men det kan ju vara vilket heltal som helst där. N gånger ser ni, för vi använder multiplikation, ser ni det? Så, gånger. Och sen så när vi ville ha 3, då tog vi ju 2 och när vi ville ha 4, då tog vi 3, så det ska vara en mindre. Så är det K plus 1, så är en mindre den här K bara, eftersom vi har plus 1 där. Så om vi vill ha en mindre där så blir det K. Men som ni ser här så i båda exemplen så tog vi plus 1 där, plus 1 där. Så då behöver vi göra det här också. Plus 1. Okej, och nu säger jag så här. Brevbäraren här vill vara säker på att någon av de här, någon har 101 brev. I någon låda. Så att vi vill ha 101
brev i någon låda. Hur många brev ska den här stackars brevbäraren ha? Ja, först finns det ju fyra stycken lådor. Det är ju N. Fyra. Bokstaven N. K. Det är ju ett mindre. För vi kommer ihåg när vi skulle ha tre, då tog vi två. När vi skulle ha fyra i någon låda, då tog vi tre. Så ett mindre än 100, eller 101, det är ju 100. Och plus ett då. Plus ett. Så det här blir 4 gånger 100 är 400 plus 1, det är 401. Så ska det vara säker på att någon av brevlådorna får minst 101 brev, så måste den här brevbäraren ha 401 brev. Det är lådaprincipen.